Ondskans problem, teodicéproblemet, är ett problem som jäckat kristna länge. Det finns olika så kallade lösningar på problemet, men ingen som är i närheten av att vara intellektuellt tillfredsställande. Problemet är följande. Om Gud vet allt och är rätt igenom god, varför lever då människan i misär? Det här formulerades för 1700 år sedan och lyder så här. Antingen vill Gud utplåna det onda, men kan det inte. Eller så kan han det, men vill inte. Eller så varken kan eller vill han. Om han vill men inte kan är han maktlös, vilket går emot hans natur. Om han kan men inte vill är han ond, vilket också går emot hans natur. Om han varken vill eller kan är han både ond och svag och är alltså inte Gud. Men om han vill och kan, vilket är det enda som stämmer överens med vad han är, varifrån kommer då det onda och varför gör han inte slut på det? Lösningarna innefattar resonemang kring människans frihet, men lidande föregår med god marginal människans uppkomst och antas vara frånvarande i efterlivet, där vi också antas vara fria. Det finns alltså ingen bra lösning på problemet. Om man antar att Gud inte finns, behöver man inte fundera på Guds intentioner eller förmågor. Då kan vi bara lugnt konstatera att lidande finns. Finjusteringsproblemet har presenterats som ateisters motsvarighet till teodicéproblemet. Så här kan en troende person resonera för att hävda att ateister har ett problem med finjustering. Om någon av universums krafter vore annorlunda, till exempel om gravitationen vore en liten aning starkare eller svagare, så skulle inte människan kunna finnas. Vi vet förvisso att detta i princip är sant, för vi kan konstatera att de varelser som skulle ha existerat i andra universum lyser med sin frånvaro. Men frågan är om ateister måste grubbla över det här. Vi behöver ju inte anta att människan tänktes ut först och att universum konstruerades för att husera henne. Vi kan vända oss till evolutionsteorin, en gudlös teori med en enorm förklaringskraft, och den antropiska principen. Vi finns för att universum ser ut som det gör, snarare än att universum ser ut som det gör för att vi finns. Att slänga in Gud i ekvationen gör den bara svårare att lösa, och dessutom får vi en obevisad hypotes på halsen. Finns verkligen Gud?